Oh, yeah, on it. I reset it. That's on. Okej. Okay. Där buffar han sig själv. Det är icke. Vänta. Där. Oh, hallå. Boom, boom. Let's go. Nu ska vi ut på äventyr. Okay. Åh, kan vi inte typ ta han till Silletus eller någonting? Drar du åt helvete med det? Ja. Vi gör det, fan, vi gör det. Let's go. Nej, han blir på... Oh. Oh, hjälp mig! Han är snabbare nu, för jag har inte talents. Du har inte talentsen? Nej. Oh shit. Vänta, hibernate honom bara. Det är lugnt. Vänta, vi är såhär. Fuck, det där var dumt. Så korkad. Oh, se upp för vakterna här nu bara. Ja. Oh, nej, what the fuck. Oh. What the fuck var det där för jävla detour? Ingen aning nu. Han såg en annan byte. Ett enkelt byte. Kom nu, Mr. Sevenox. Inte fram med en. Moonfire. Oh nej. Thunder Bluff. Kom så, kom så. Får gå in i björnform här, vad så du tänker. Kom här, nej. Kom här. Kom här. Det är så korkat, va? Kom här. Kommer du på isen, ni jävel? Okej, vänta, tills den har gått ner. Nu så, okej. Okay. Ja. Nej. Vad fan? Den kan inte typ hitta i hissen. Vänta på... Den kommer gå upp här. Ta detta. Ja, den har svårt att verkligen så här... Den hittar typ inte... Vi behöver en pre-söka mind control eller någonting. Ja. Fuck. Vet du... Där kom kattformen.
Oh, fånga honom. Nu slutar han. Han fick... Du bröt det helt. Han har verkligen tappat allt. Men han attackerar fortfarande. Vänta, vad menar du? Vänta, jag kan ha varit ganska skill. Tills han... jag kan inte göra det för din form. What the fuck? Hallå? Jag tror vi helt förstörde honom. Slam. Donk. Okej, vad fan nu då? Fan, vi... Ja, nej. Nu måste jag ju resta för att vi skulle markkontrolla honom. AFK. AFK. Fuck. Åh, nej. Fan också. Snälla, var inte AFK. Fan. Åh, nej.